tredje avsnittet av Dialektpodden som huvudsakligen inte kommer att gå in på någon nutida dialekt utan kommer att huvudsakligen spjälka ut och gå in på detaljer om det som vi brukar prata om, fornspråket, med andra ord fornnordiska i dess olika former. Ofta i dialektsammanhang så pratar man om att en viss dialekt eller ett visst folkmål någonstans är någon sorts konserverad fornnordiska. Man talar ofta om att till exempel isländska eller älvdalska inte har förändrats sedan vikingatiden och att det på något sätt är helt oförändrat. Men sanningen är att det finns ju inget språk idag som är exakt som man talade på 1000-talet eller på 1200-talet, utan alla dialekter och språk förändras över tid helt enkelt. Och det vi ska gå igenom här nu är ju det språk som det var på den fornspråkliga tiden. Och det finns ofta en ganska vanlig uppfattning om i populärvetenskapliga sammanhang om att man inte vet så mycket om hur språk lät förr i tiden. Alltså man nämner ofta att vi hade inga inspelningar och sånt för den tiden. Men genom egentligen århundraden av jämförande språkforskning och ett enormt underlag av källmaterial och om man säger överlag väldigt, väldigt välstuderat språk, fornnordiska eller i alla fall den germanska språkgrenen, den mest sönderstuderade indoeuropeiska grenen, så har vi en väldigt god uppfattning om hur ljud och både vokaler och konsonanter har utvecklats från nästan 2000 år tillbaka till dagens uttal och så vidare. Så vi har en ganska god uppfattning om hur man talar i Sverige på 1200-talet eller 1000-talet. Det som man är mest osäker över det är exakt när ljudförändringar har skett, exakt kronologi. Men om man kan pussla ihop ungefär hur det lät med hyfsat god precision, det är kanske svårt att veta exakt hur öppen vokal var eller exakt var tungspetsen var i ett visst uttal, men grova drag, eller framförallt intonationen kan vara svår att rekonstruera exakt om det var fallande eller mer som i kanske Västsverige eller Östsverige liksom. Men i alla fall i grova drag så har vi en ganska god uppfattning om hur fornnordiska lät och hur det böjdes och det fungerade. Och med andra ord som sagt så finns det ju ingen direkt motsvarighet till det språket, eftersom det språket inte finns i den formen längre, utan det är ett dött språk som har förändrats över tid till dagens nordiska språk. Det är viktigt och reda ut lite grann med olika begrepp här, att när vi talar fornnordiska så brukar det i praktiken beröra många olika saker, både kultur och språk och religion. Men när vi pratar fornspråk i den här podden så menar vi väsentligen språket mellan den så kallade synkopetiden före vikingatiden, ungefär från år 800 till mitten på, eller mot slutet av medeltiden ungefär, alltså mitten på 1300-talet, för att under den här tiden så är språket i Norden ganska stabilt, med möjligen Danmark som undantag. Språket är ganska stabilt sett till både ljudlära och formlära, men att det språk som det medeltida nordiska språket eller fornspråket eller i dess olika dialekter då, kom ju från en tid före det medeltida, före de säger vikingatiden, då det språket genomgick väldigt stora förändringar som man kallar för synkopetiden, med då omljudsvokalen uppstod, och framförallt så genomgick språket väldigt kraftig reduktion av obetonade stavelser som var i stort sett genomförd kring början på 1800-talet. Och sen sker en gradvis uppsplittring i mer och mer dialektala drag under medeltiden och fram till ungefär mitten på 1300-talet och 1300-talet som de stora förändringarna sker igen, då man har ett väldigt starkt lågtyskt inflytande framförallt på ordförrådet, men även att de flesta språk runt om i Norden genomgår framförallt förändringar i kvantitetssystemet och vokalsystemet, men även grammatiken. Mycket av kasus och verb förändras väldigt kraftigt, framförallt i södra Norden, till att man går ifrån till exempel böja substantiv efter kasus och sånt. Och mot slutet av medeltiden så har man nått fram till ett språk som är mer likt dagens svenska eller danska än fornnordiska. Jag tänkte gå över till en ny deltagaren i podden, Konrad. Han ska gå igenom lite mer detaljerat om hur ordförråd och grammatik fungerade i fornnordiska. Tack så mycket. Jag heter Konrad Rosenberg. Jag har, som de flesta andra i den här podden, ingen direkt formell utbildning. Egentligen ingen formell utbildning inom
det här området. Däremot så är jag mest intresserad av fornspråk. Och det kanske skiljer mig lite från de flesta andra här som är mer intresserade av moderna dialekter. Det man hittar när man studerar fornnordiska är inte ett modernt nordiskt språk. Och det är ganska viktigt att påpeka. Varken i grammatiken eller ordförrådet. Inte ens isländskan faktiskt. Men lite mer om den senare kanske. Det finns dock vissa likheter. Till exempel ordföljden för det mesta den vi ser idag. Det är alltså jag såg. Eller liknande som man skulle kunna hitta i äldre indoeuropeiska språk och dialekter. Andra likheter är särskilt böjningsklassen. Tittar man på ett ord som sten så böjs det i nominativ stein, steinor. Medan ett ord som gäst böjs gestr, gestir. Vilket är ganska likt dagens svenska böjning. Danskan och även norsk bokmål. Säkert många dialekter också. Har ju sett en ganska stark reaktion i dessa klasser. Naturligtvis. Andra likheter är svaga och starka verb. Dock så finns det betydligt fler starka verb. Till exempel öka, jok, växa, vax, hjälpa, harp, åka, ok. Vilket låter lite komiskt naturligtvis. Ser man på den största skillnaden så är det kanske konsulsystemet. Alla som studerar tyska vet förhoppningsvis i alla fall vad kasus är, om ni inte sov under skoltimmen naturligtvis. Fornnordiskan har 4 kasus. Det är nominativ, akkusativ, dativ och genitiv. Ser man till urgermanskan har den alltså förlorat 2 kasus. Det är instrumentalis och vokativ. Förklarar vi kort de här olika kasusens funktioner då. Nominativ motsvarar jag. Det vill säga jag äter. Akkusativ motsvarar på vissa ställen honom och henne i modern svenska. Och det kan ju också nämnas att det här är rester från det äldre kasussystemet. Till exempel jag såg honom. Då är honom i akkusativ. Det är också vad som brukar kallas för objektsform i modern svensk grammatik som man lär sig i skolan. Sedan finns det också dativ. Dativet har faktiskt ett antal funktioner i fornnordiskan. Det kan både användas som instrumentalis, det vill säga hogwa sverdi, hugga med svärd. Då använder man dativformen av svärd, sverdi, för att uttrycka det vi idag använder det svenska ordet med för. Dativ kan också användas för att uttrycka att man ger någonting till någon. Jag gav honom ringen, exempelmening. Då är jag i nominativ, honom i dativ, därför det är han som tar emot eller får den här ringen. Och ringen är akkusativ, därför det är den som ges. Det sista kasuset är då genitiv. Genitiv är helt enkelt ägandeformen, det vill säga min, pojkens, mannens, kvinnans. Däremot kan genitiv också användas i så kallade partitivkonstruktioner. Om vi i dagens svenska säger en av dem, så säger man på fornnordiskan ein theira, en deras. Man använder alltså genitivformen här. Sist kan det också nämnas att vissa verb har andra kasus än just akkusativ. Ett exempel på ett sånt verb skulle vara styra, där man använder dativ. Man säger alltså inte styra landet, utan man säger styra Londino. Där Londino är dativ. En annan skillnad är att man i princip saknar bestämd form i fornnordiskan. Särskilt det äldsta lagret. Gamla runinskrifter, dikter, landskapslagar har väldigt sällan bestämd. I dikter så används det i princip aldrig. Särskilt inte de äldsta dikterna. Som går tillbaka så långt som på 800-talet. Flyttar vi oss från grammatiken så kan vi kolla på ordförrådet. Det som dominerar fornnordiskan
Och det märks ju lite i dagens isländska, men inte så mycket i de andra nordiska eller nordgermanska språken. Inhemska ord. Särskilt då en synonymrikedom. Men även en avsaknad av lågtyska lånord. Till exempel så ser man inte försvara, man ser värja. Man ser inte attackera, man ser söka. Man ser inte betala, man ser gälda. Man ser inte berätta, man ser tälja. Istället för försvar och anklagan så ser man värn och sak. Två fält som har väldigt utvecklade inhemska ordförråd är poesin och lagspråk. Inom poesin finns det en otrolig synonymrikedom. Vill man säga kvinna så har man ord som flyd, mö, man, sprund, svanne, viv. Vill man säga man har man ord som grepp, gumme, vär, hal, fyr, sägg. Man har även specialiserade ord som till exempel yrka. Som vi idag främst känner från jag yrkar till att. Men som inom det poetiska språkbruket används för att uttrycka komponera vers. Man skulle ju kunna tänka skriva vers här. Men verserna var ju inte skrivna utan memorerades efterhand. Ett annat ord är dråpa. Det är en lång dikt med stäv. Och då är ett stäv en refräng. Inom lagspråket då så nämnde jag nyss några ord. Till exempel värja betyder att försvara någon i ett mål. Att söka kan både betyda att attackera, utöver då den meningen söka som vi tänker oss. Men också att anklaga någon i rättsfall. Att gälda kan betyda att monetärt ersätta något. Dessutom har verben, och det här är ganska intressant, i stort sett alla verb har motsvarande substantiv. Man har därför till exempel värn, lagligt försvar, eller en sak som är en laglig anklagad. Man har även en socken som också kan ha den betydelsen. Några andra intressanta grammatiska egenskaper är personändelser och konjunktiv. Personändelserna varade ju väldigt länge i svenskan och finns fortfarande kvar i många genuina dialekter som kommer diskuteras i framtida avsnitt. Man säger alltså aldrig vi fann på fornnordiska. Man säger vi funno. Egentligen vi funnom. I stort sett varje person, och då tänker man jag, du, han, hon, det, vi, ni och de eller de har sin egen personböjda verbform. Ungefär som spanska. Lite grann som tyska idag också. Sen har man även konjunktivform. Det finns också kallade optativformer. Båda de här brukar ibland klassas som subjunktiv. Ser vi på optativ så finns det till viss del kvar i svenskan, till exempel Gud vare med dig. Det är alltså må Gud vara med dig. Det uttrycker en sorts vilja. Det här används väldigt produktivt för i stort sett alla verb. Ser man på dåtids subjunktiv eller konjunktiv, då finns det också kvar i särskilt i ordet vore, om jag vore, men även i ord som om jag finge eller om jag ginge, som fortfarande används av många lite äldre eller mer dialektala talare. Det bör kanske också nämnas att dessa konjunktivformer alltid används om man rapporterar att någon sagt något, eller om något är från en andrahandskälla. Man säger alltså inte han sa att du var. Man säger alltid han sa att du vore. Han sa att du ginge där. Vilket är ett bruk som delas med äldre, andra äldre germanska språk. Och det gäller i stort sett för all grammatik. Man skulle faktiskt kunna sammanfatta det här med att säga att fornnordiskans grammatik är betydligt närmare fornengelskans än något modernt skandinaviskt språk. Och kanske till och med isländskan. Som trots allt har vissa tendenser att byta ut kasus mot prepositioner, eller använda både kasus och prepositioner. Det var nog allt för mig. Jag tänkte låta Lova ta över den här delen om fonologi och hur språket lät, hur det fungerar med uttalet.
Ja, jag ska prata lite om fonologi i de större skillnaderna. Det finns ju hur många som helst små skillnader mellan fornspråk och moderna varieteter, som man säger. Men lite grundläggande saker. Då tänkte jag börja lite med att prata om en ganska stor förändring i språkets rytm. Kvantitetsomläggningen som skedde under från medeltiden fram till ja till fram till den har ju inte slutat riktigt heller i de flesta dialekter i hela Norden. Då har vi, jag måste bara nämna att min vad ska man säga, andra dialekt är faktiskt en dialekt som inte har genomgått den här kvantitetsomläggningen fullt. Det är väl därför jag är utnämnd till att prata om det här, för att jag är aningen bättre på att uttala vissa rytmer i, ja. Men då kan jag har två olika saker. En lite konstig mening som bara är för att jag visar kvantitet i fornspråk jämfört med samma ord i modernt riksspråk. Och sen några minimala par som också har motsvarande i modernt riksspråk. Då har vi en mening här. Sätter bara att fara med rätt och holomyskipom. Det vill säga, det är bara att fara med rätta holom i skeppom. Då har vi nästan alla ord med bara en morra, som man säger, alltså en kort tidslängd i sätt. Är, ba, ra, att, fa, ra, med. Sen har vi, ho, lom, ski, bom. En morra i alla dem. Men sen har vi en annan sak som är lite längre än man brukar vänta sig i modern svenska. Och det är att det här reto, där vi har en överlång stavelse, alltså en vad man säger, trippelmoraisk stavelse, där vi har långt e med två morrer och sen långt t med en morra. Sen har vi också en bimoraisk stavelse i, en lång vokal med två morrer. Det var lite mer flytande i tal där. Men sen har vi några minimala par här. Då har vi, jag ber om ursäkt i förväg till Konrad ifall några av de här orden kanske är lågtyska lån. Det har jag inte hunnit gå till botten med, men det är mest till för att illustrera bara, alltså själva liksom längden i sig. Då har vi först pota, putta och pota. Det vill säga påta, potta och puta. Sen har vi vara och vara. Det vill säga att alltså verbet vara och pronomen är våra. Och sen har vi bita och bita. Det vill säga beta som är en sockerbeta. Och verbet att bita. Och sen har vi spela och spilla. Det vill säga att spela versus att spilla. Och sen har vi baka versus backa. Det vill säga att baka versus backa eller backe i akkusativ eller oblik singularis. Och sen sist men inte minst godi versus godi. Alltså
en gode, som man brukar säga i modern svenska, som ju är en läsuttal av isländska, men ifall det överlevde i svenska borde det väl ha blivit gode eller godi. Och gode, som är alltså adjektivet, den gode. Sen har vi två, eller åtminstone ett ljud, det andra är väl lite mer ish, som har försvunnit ur alla moderna nordgermanska varieteter utom isländska. Och det är såklart den här tonlösa dentala frikativan som i sav och sätta och svi och vad de nu säger på Island. Sen har vi ju den tonande, eller ja, åtminstone intervokaliskt tonande motsvarigheten z, som ju också är kvar på Island och har antingen för det mesta helt enkelt bortfallit i Skandinavien eller övergått till att uttalas som d eller z lite om vartannat. Det är väl framförallt vanligt i, jag är ju, mitt expertområde är mer Norrland än resten av Sverige, men jag vet att det är ganska vanligt med i Norrland och Norge, framförallt i löpande tal. Var i Norge vet jag inte, men jag har hört från andra att det ska vara så jag litar på dem. Vi går över till vokaler nu. Vi har vokaldansen, var ju en lite större vokalförändring som hände i majoriteten av Skandinavien, där äldre o övergick till u, senare i många dialekter u, där äldre o övergick till o och äldre a övergick till å. Vi fick, jag kanske kan skriva några väldigt snabba exempel. Till exempel fornspråkets sjor till nu svenska sur. Fornspråkets god till nu svenska go. Och fornspråkets ar till nu svenska år. Vokaldansen, det genomfördes ju inte då i danska på samma sätt. De har ju kvar hos och också som ett väldigt tajt å, där vi har o, och deras alltså äldre a har ju blivit mer ett a typ. Sen tänkte jag också bara nämna, det här är en sak som nämns ganska ofta om dialektskillnader, men det är inte en jättestor ljudskillnad egentligen. Den här danska monoftongeringen där ej blir e och öj blir ö och då antagligen ö blir ö. Så den började ju hända i Danmark någon gång på 900-talet. Och spridde sig sen upp genom Sverige. Den hade väl nått Uppland vid 1200, eller den var väl produktiv i Uppland vid 1200-talet och sånt. Sen så hände det lite andra. Ja, man har ju dalsk monoftongering som inte väl funkar riktigt likadant. Och sen så har man mellannorrländsk monoftongering i Ragunda tingslag i Jämtland, Ångermanland, delvis i Medelpad och Hälsingland är väl lite svårare, men Hogdalarna har ju det. Där är den inte till och med attesterad. Alltså det verkar som att den istället går bakåt, att det är ej till i, öj till y och o till u. Vilket är attesterat i Överhogdal faktiskt 1897 i Landsmålsalfabetet för Jämtland Härjedalen. Men det är lite sidospår. Jag ser att jag ska kanske
nämna palatalt R som ju var en sak i fornspråket, framförallt i Östnorden, som kom från urgermanska Z eller Z, eller hur den uttalades i det, för det var ju ett tillbakadraget S antagligen, som sen varit någon form av R-ljud. Jag brukar tänka mig att det ska vara som S fast Z eller något sånt där. Men det har man ju, det ser man ju mycket på, alltså på runstenarna så har man ju kvar det mycket. Men sen så när man börjar skriva med latin så har man ju ingen bokstav för det. Så det är lite, det är lite svårt att se exakt om man har kvar det eller inte. Men man kan ju se i till exempel danska så har man väl att det är ganska ljudlagsenligt, faller det bort. Vilket inte vanligt R gör. Och sen så är också det här R omljud i många dialekter i urnordiska. Det fanns såklart en del dialektskillnader i Norden under vikinga och medeltiden. Den huvudsakliga indelning man brukar beskriva är mellan öst- och västnordiska, där ungefär västnordiska talades i Norge och, om man säger, de norska kolonierna som Island och Färöarna, och östnordiska talades i Danmark och Sverige ungefär. Östnordiska och västnordiska är väl en ganska grov indelning som huvudsakligen bygger på olika utvecklingar från urnordiska sett till framförallt vokaler, men även en del böjningsändelser och till viss del ordförråd. Indelningen öst och väst är ju inte helt och hållet täckande med tanke på att det finns vissa undantag. Ett bra exempel är väl gutniskan som talades på Gotland, som skiljer sig både från väst- och östnordiska, har sin egen utveckling, framförallt sett till vokalerna. Och sen i det här exemplet vi kommer att visa oss längre fram så tar vi med ett exempel för ett förstadie, ett fornspråkligt förstadium till mellannorrlands dialekter. Med andra ord, ungefär som man talade i Jämtland, eftersom att språket där inte var helt öst- eller västnordiskt. För att illustrera några dialektskillnader ska Lova nu läsa samma vers på fyra olika dialekter. Versen kommer från den fornorska dikten Havamor. I svensk form Högamor, eller snarare Höges mål. Där mål betyder ungefär uttryck. Just den här versen lyder i svensk översättning: boskap dör, släktingar dör, du själv dör på samma sätt. Jag vet en som aldrig dör. Domen över var död person, ungefär. Lova? Mm. Då har vi det första exemplet som är fornisländska, alltså ungefär så västnordiskt det blir. Döjer fe, döja fränder, döjer sjalver i samma. Ekveit ein att aldrig döjer, domer om dodan skärn. Östnordiska med monofongering och allt sånt. Dör fe, döja fränder, dör sjalver i samma. Ekveit ein att aldrig döjer, domer om dödan skärn. Lite mer norrut i Mellannorrland, det som jag brukar kalla nordnordiska. Döjr fe, döja fränder, döjr sjalverit samma. Ekveit ein att aldrig döjr, domer om dodan skärn. Och gutniska. Döjr fe, döja fränder, döjr sjalverit samma. Ekveit ein att aldrig döjr, domer om dodan skärn. Jag tänkte själv ta ett stycke på fornsvenska från 1200-talet och läsa upp. Och så ska vi diskutera lite grann lite olika böjningsformer och ord och begrepp som används här. Och det här stycket är från Upplandslagen som sagt, och handlar den så kallade ledungen, som var lite som en sorts medeltida
värnplikt där man kunde, där kungen skulle få ut sin flotta. Och det här är ganska typiskt för svenskt lagspråk eller nordiskt lagspråk överlag från 1200-talet. Nu bjuder konungur lid och ledum gut. Bjuder ut råd och red. Tha skall lämna hamn och stamn och styriman och hasätta alla. Och han skall bjudas av kyndylfingum och städjas alidstämnum. Om allar konungs utgärdir skall bud fjortanatum fyrkomma. En det utgörs. Sätter laga ledunger, fjohurskip av hundar i skärjo. Will konunger själver utrikesfara, eller hersin utsända, ravi själver huru länge han vill utivära. Och efter sy, varder han ledung utbjuda, han vill själver utivära. Detta bud är i fyrst och skipwist. Sitter han kvar, och vill ej själver utfara, och ej hersin utrikesända, tha är laga ledunger. Atta pund och atta spänn i hamn och skärja i fyrst och skipwist. I tionda landi och atunda landi efter Uppsala spanni. I fjädrunda landi efter Eniköpings spanni. I andri skipwist aho vera 6 pund och 6 spänn. Två skipwister skulle med penningum utgöras 40 marker i skjartskip. Fessa skipwister skulle över all fri folkland ganga. Slikt av markland jordar som av wig och manni fryskip. Det fjärda skall göras ut av mantali av bondom och bondasonum, legodrängjum och löskamannum. Sen kallas mågandi man som tjugo ara är. Han skall i allum otskyldum standa, för till konunger han undantacker. Tänkte jag att vi kan gå igenom lite grann vad som förekommer i texten och lite olika uttryck och böjningar som fanns helt enkelt. Konunger som är nominativ till exempel, med typisk, och konungs som är genitiv. Skolo är ju skola, eller skola helt enkelt, i det svenska. Ska som är i pluralform. Fry är ju neutrala formen av trea. Så alltså för folkland är ju ett neutralt substantiv, och då böjs ju även räkneordet efter det. Ett intressant exempel där precis på slutet är det fjärde skall göras utav mantal, av bondom och bondesonom, legodrängom och löskamanno. Där ser man ju 4 väldigt fina dativändelser som alla har om på slutet. En intressant sak med den här texten, som är från tidiga 1300-talet, tror jag, är att man ser början av en kasus förminskning. Precis på slutet har man den kallas mogande man som tjugo are är. Den kallas en mogen, det vill säga han kan ställa upp i ledungen. Den kallas en mogen man som 20 åra är. Det man ser här är att vi har en nominativ form, mågande man. Mågande är en, vi har en nominativ form, mågande. Men vi har en akkusativ form, man. I det äldre och rättare språket så skulle man haft mågande man. En annan intressant sak med den här meningen är det som jag nämnde om partitiv konstruktion. Som tjugo ara är. Ara eller åra är genitiv plural av år. Då kan man förstå att det är ungefär 20 av år. Det är lite konstigt, men det är så de uttrycker. En annan intressant form är ju i andri skipwist ago ware 6 pund och 6 spänn. Ago är en gammal pluralform av äga. Det är alltså di ago eller di ogo istället för di äga, som är den äldre, om vi tänker rikssvenska, pluralformen. En annan intressant form som jag nämnde på slutet av min lilla kortfattade grammatikgenomgång
är att vi har ett par konjunktivformer här. Radis hjälper oro länge han vill ute vara. Han råder själv hur länge han vill vara ute, alltså i ledningen. Och då är det då kungen som själv ska råda, det vill säga bestämma. Återigen här så har vi ju en ursprunglig nordisk, ett ursprungligt nordisk ord. Råda. Istället för det lågtyska bestämma, som är det vi skulle använda idag. Om man ska gå tillbaka lite grann när man pratar om kvantitet, där finns det många olika exempel här på både kortstaviga, överlånga och långa stavelser. Jag har ju till exempel natum, alltså dativ plural av natt, med långt a och långt t. Vi har kort, alltså som buda, bud. Det är också kort skolo. Kort laga. Laga motsvarande modern svenska, alltså lag, genitiv plural i lag. I dagens svenska så tänker vi genitiv, det är bara s ungefär. Men i fornspråket fanns det ju flera genitivänder som beroende på genus och numerus. I plural så var genitiv i stort sett alltid a. Det var liksom som i laga och i manna och så vidare, som finns lite rester av i svenska idag. Det var inte männens, utan det var manna. Mannanna var det ju i bestämd form, eller manna obestämd form. Som är, finns kvar i rester idag, som i manna minne till exempel. Femininer hade ju oftast genitiv, i alla fall starka femininer hade ju oftast genitiv på AR, som är jordar, som vi ser här till exempel. En ganska tydlig skillnad i den här texten, och den är inte på något sätt avvikande från dagens svenska, danska, norska, även isländska faktiskt, är att det helt saknas bestämda former. Jag kan inte hitta en enda här, och det tror jag inte jag som är dålig på att läsa. De används helt enkelt inte. Man säger nu bjuder konung led och ledung ut. Man säger inte nu bjuder kungen eller konungen. Det här ger ju faktiskt en lite annorlunda karaktär till språket än de bestämda former som finns i dagens språk. Man saknar ju också alla obestämda former, som alla obestämda artiklar som en. Fornnordiskan är inte på något sätt den tidigaste belagda nordgermanska språkstadiet. De äldsta runinskrifterna är så tidiga som 100-talets mitt. Det är före Rom blev kristet. Det är väldigt tidigt. Runorna fortsatte ju användas under i stort sett hela perioden. Den fornnordiska alltså. Däremot kan det nämnas att de runraden vid periodens början, och runraden, det är helt enkelt runalfabetet, var väldigt kraftigt förenklat jämfört med hur den hade sett ut på kanske 100-talet. Ett stort antal runor för både vokalljud och konsonanter var helt försvunnet. Man kunde till exempel inte skriva T eller D eller K eller G med olika runor, utan man hade bara en runa som kunde stå antingen för T eller D, en för K eller G. U-runan kunde stå både för U och Y och O och Å och även Ö, därför att man inte markerade omljud med runalfabetet. För att illustrera lite exempel på en runinskrift så tar vi med Frösöstenen från Jämtland från 1000-talet som Lova ska läsa in. Ostmadre god fastar son let rejsa stein thena och garoa brothessa och han let kristna ämta land. Åsbjörn gerdi bro, treon rejsta och stein ronar thessar. Okej, om vi då vill ha en översättning på den här stenen, så betyder det ungefär, eller inte ungefär, vi vet precis vad det betyder. Östman, Gutfalls son, lät resa sten denna och göra bro denna, och han lät kristna Jämtland. Åsbjörn gjorde bro. Tryn riste och sten runor dessa. På medeltiden så
kan man ju tänka sig att alla direkt gick över till latinska bokstäver när man började producera handskrifter. Det stämmer i att nästan alla handskrifter skrevs med de latinska bokstäverna. Tungt inspirerade av särskilt den fornengelska stavningstraditionen. Engelskan var ju ett mycket närbesläktat språk. Tidigaste handskrifterna på fornnordiska brukar dateras till runt 1100-talets mitt. De här handskrifterna har ju ofta väldigt arkaiska drag. Till exempel så har man fortfarande ett S i ord som weso eller was. Det vill säga vara och var. Som vi fortfarande ser i engelskan. Jag ska inte gå in jättedetaljerat på det. Samtidigt så fanns det ju en vilja att bevara runorna. Många bönder fortsatte skriva sina språk med runor. Och från till exempel dopfontar som innehåller både latinsk och runisk stavning så är det väldigt tydligt att de var betydligt mer bekväma med runorna än med det latinska alfabetet. De visste knappt hur bokstäverna såg ut i det latinska. Det fanns också en vilja bland de lite mer lärda människorna att bevara runorna. Därför producerades till exempel Codex Runicus, en handskrift av den skånska lagen, helt skriven på runor. Det är viktigt att nämna att den absoluta majoriteten av fornnordisk litteratur kommer från Island. Island var ganska unikt på det sättet att man till skillnad från till exempel Sverige eller Danmark även skrev ner en stor mängd inhemsk muntlig, ursprungligen muntlig litteratur. Man skrev ner massvis med dikter, sagor, berättelser om gamla bönder som levt i bygden på ett sätt som absolut inte finns från Sverige och knappt från Danmark. Norge har det lite bättre just på grund av att majoriteten av islänningarna kom från Norge och därmed var mer bekanta med lokalförhållanden. Man kan nämna här att i förbifarten att man hade, eller vi hade i princip ett gemensamt språk i Norden. Det var inga större problem att förstå varandra. En islänning, en dansk och en svensk kunde förstå varandra under medeltiden hyfsat väl. Det var inte egna språk på sådant sätt som jag tänker oss idag, utan det var mer dialekter kan man säga. Dialektskillnader var mycket mindre överlag helt enkelt. Precis, och det är ju därför vi skär av den fornnordiska perioden vid ungefär 1300-talets mitt. Därför att efter den tiden så, det finns skriftliga bevis till och med. Det finns handskrifter som man var tvungen att översätta från norsk-isländska till svenska. Därför att svenskarna inte längre förstod det norska skriftspråket. Just därför att språket förändrats så mycket på grund av särskilt då lågtyskt inflytande. Det här kan ses som en ganska övergripande bild över fornspråket eller fornspråken i Norden under medeltiden, i alla fall vikingatiden och högmedeltiden. Men vi kommer gå mer på djupet i framtiden, men från och med nu kommer vi lägga mer energi på och tid på mer dialektinnehåll. Men jag känner att det var viktigt att vi går igen där från början så det är med helt enkelt.